namn är Zeina Mortada och idag har jag den stora äran att stå i mitt kök tillsammans med Friends och Patrick Konde. Hallå! Vad kul att ha dig här i mitt kök. Rolig känsla att vara i ditt kök. Ja, men superkul. Och idag ska vi prata om ett väldigt viktigt ämne för mig och många vårdnadshavare, och det är mobbing. Och idag ska jag och Patrick tillsammans med Friends prata om vad du som vårdnadshavare ska tänka på om du misstänker att ditt barn utsätts för mobbning och kränkningar i skolan eller idrottsföreningen. Men först, låt oss kika på vilka Friends är. Friends är en barnrättsorganisation där verksamheten utgår från barnkonventionen. Friends lyfter barnens röster, skapar utrymme för inflytande och stärker vuxnas förmåga att ta ansvar och agera för barnets bästa genom kunskap. Friends anser nämligen för att uppnå alla barns lika rättigheter krävs kunskap, mod och ett barnrättsperspektiv. Ingen aktör kan på egen hand klara detta, utan detta måste ske genom att hela samhället samarbetar och tillsammans skapar förändring. Idag ska vi laga en fattoush, och det är en sallad från Mellanöstern. Har du smakat fattoush tidigare? Jag har inte det faktiskt. Nej, okej. Idag ska vi få smaka den. Alltså den är riktigt god. Men innan vi sätter igång med fattoushen får du gärna berätta mer. Vem är Patrick? Jag heter Patrick, jobbar som sakkunnig på Stiftelsen Friends. Och det innebär att jag jobbar med vuxna som jobbar med barn och ungdomar på olika sätt och försöker se till att de har de verktygen de behöver för att barn inte ska utsättas för kränkningar och mobbning. Det känns jättetryggt att ha dig här idag. Ska vi sätta igång med fattoushen då? Jag börjar bli lite hungrig. Jag kan märka på mina barn när de har haft en jobbig dag i skolan, och särskilt min tonåring som tycker att det är jobbigt att prata om det. Och jag vet att hon inte vill prata om det för att hon är rädd om mina känslor. Hon vill inte liksom tynga mig och försöker undvika ämnet. Men vad ska jag tänka på om jag som förälder misstänker att mitt barn har blivit utsatt för mobbing eller kränkning i skolan? Ja. Det finns massa bra saker att tänka på. Jag tror att du är helt rätt ute i att försöka prata med och ge tillfällen, skapa tid för att kunna prata. Och att göra det till en naturlig sak, så att man pratar ofta om hur situationen är, både när det är bra och dåligt, så att det inte bara blir att man pratar när det är dåligt. Och sen så kan det också vara väldigt bra att fundera på hur och vilka forum. Så nu står vi och lagar mat. Det skulle kunna vara ett bra tillfälle att prata om man mår. Jag tror det skulle funka väldigt bra för min tonåring om vi stod i köket och lagade mat. För egentligen handlade det att kommunicera med sitt barn och visa att man finns där och ge barnet tid. Och många kan ju slappna av just genom känslan av att vi har någonting annat som jag har lite fokus på, så det blir inte lika tungt fokus på just mig, även om det vi ska säga är viktigt. Så det kan många hjälpas av. Så det handlar i stort sett om att kommunicera, lyssna och skapa tid för sitt barn. Och att lyssna aktivt, för att vi vuxna har en tendens ibland att vilja sätta ord på det som barn upplever. Men det är väldigt viktigt att även långt ner i åldrarna försöka låta barnet i den utsträckning som det går sätta ord på sina känslor och på sina upplevelser. Det är viktigt för mig som förälder att känna att jag får stöd när jag misstänker att mitt barn far illa. Se till att prata med folk i din omgivning, och om du inte har någon att prata med kan du alltid få professionell hjälp. Prata med en psykolog eller kurator. Och om du misstänker att ditt barn utsätter andra för mobbing eller kränkning eller själv blir utsatt, kan du alltid kontakta Friends råd och stöd.